Hela barn, det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi göra jättemånga olika glassar i Playtonera. Jag älskar glass. Hej Puckins alla barn, vad kul. Här har vi ju massa olika saker. Ja, vi ska göra massa glassar. Vi ska göra en sandwichglass. Vi ska göra mjukglass i den här glassruten. Vi ska göra en smaskig isglass. En smaskig pinnglass som ser ut som en katt. En pytteliten glassbägare. Och en stor glassbägare. Vad spännande. Det finns ju hur mycket som helst. Vad ska vi börja med då? Ska vi göra en sandwichglass? Ja, och den ska vara brun och vit. Okej. Då har vi brun och vit lera. Och här har vi brun och vit lera. Och vad ska vi börja med då, Puckins? Vi ska göra den vita som ska vara i mitten. Och vi måste kavla först. Och sen ska vi ta den här formen. Så här har vi det smaskiga som ska vara i mitten på sandwichglassen. Så nu ska vi göra likadant fast med den bruna leran. Då ska vi bara kavla lite då. Och så ska vi använda den här formen. Så här har vi den första delen. Och så ska vi göra en till. Så där. Så nu har vi gjort alla delar som behövs. Så nu ska vi bara sätta ihop den här. Vad smaskigt. Jag älskar sandwichglass. Har ni ätit den någon gång? Vad busigt. Och nu är sandwichglassen färdig. Vi ser en jättesmaskig ut. Precis som en riktig glass tycker jag. Ja, den blev ju superfin. Ska vi göra nästa glass nu, Puckins? Ja, och jag vill göra mjuk glass. Okej, och då ska vi använda den här glassstruten. Och den måste ju sitta i en sån här lila rosa sak så att den står upp. För annars ramlar glassstruten. Och vilken färg ska vi ha? Vi ska ha vit och vi ska använda den här. Där man stoppar in leran och så trycker man ut så kommer en mjuk glass. Och här har vi vit lera. Wow, det kommer smaskig vit mjuk glass. Vi får trycka mera. Och jag vill ha lite till. Så där, nu har vi ju massa vit mjukglass här. Och vad ska vi göra med det här då? Vi ska snurra runt det så det ser ut som en riktig glass. Så nu är den här smaskiga mjukglassen färdig. Vi ser en god ut. Det tycker jag också. Ja, den blev ju superfin. Då har vi gjort två smaskiga glassar. Och vad ska vi göra för glass nu då? Jag vill göra en isglass. Och då ska vi använda den här formen. Precis. Och vilken färg ska den här glassen ha då? Den ska vara röd. Okej, då ska vi ta röd lera. Och här har vi röd lera. Och vi måste bara dela den här i två delar. Så vi börjar med den ena delen och lägger i botten. Så där. Och så ska vi ha glasspinnen. Och så ska vi ta ännu mer lera ovanpå. Så nu ska vi bara stänga igen den här och trycka. Sen är glassen färdig. Vad spännande. Jag älskar isglass. Så där, så här är den röda isglassen. Wow, den ser ju jätte, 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 jätte
jättegod ut. Vad fin den blev. Vad tror ni att den här smakar? Det tror jag också. Och nu vill jag göra en kattglass. Okej. Då ska vi ha den här formen. Så en glasspinne och en kattform. Och vilken färg ska den här glassen ha då, Puckins? Den ska vara blå. Okej, då tar vi blå lera. Och här har vi blå lera. Och vi ska göra precis som med den andra glassen, att vi delar den här leran. Så vi börjar med att göra botten här. Och så ska vi ha glasspinnen. Fast vi hade så mycket lera så det kanske inte behöver ha den andra. Man kan göra så här. Och så får man trycka. Nu ska vi se om det blir bra. Ja, det blir jättebra. Vilken fin blå pinglass som ser ut som en katt. Har ni sett vilken fin glass det blev? Jag tror den är supergod. Och nu vill jag göra en till glass. Och jag vill göra den där pyttelilla glassbägaren. Okej. Och då ska vi ju ha den här lilla rosa formen. Och vad ska vi ha för glass i den här då? Jag vill ha två olika färger. Jag vill ha grön och gul lera. Okej. Då ska vi se om vi hittar grön och gul. Och här har vi grön och gul lera. Så här har vi leran och vi ska bara snurra ihop de här. Så de blir långa och smala korvar. Precis. För jag vill göra som en jättetokig glassfläta. Vad tokigt, Puckins. Jättetokigt. Så där, då har vi gjort två långa korvar. Och vad ska vi göra nu då? Nu ska vi snurra ihop dem där. Så det ser ut som en fläta. Okej, då har vi gjort det. Och vad ska vi göra sen då? Snurra ihop det ännu mer. Så det ser ut som en mjukglass ungefär. Okej, vi ska se hur det här blir då. Vilken tokig glass det här blev, Puckins. Jag tycker den ser jättegod ut i alla fall. Även om den är tokig. Vad tycker ni? Vad busigt. Nu vill jag göra den där stora glassbägaren. Då ska vi ha den här formen. Vilka färger ska vi ha på den då? Beige, orange och rosa. Okej. Här har vi beige lera, orange lera och rosa lera. Och vi ska göra små glasskulor. Så här har vi tre glasskulor. Och vi börjar med den beige. Och sen tar vi den orangea. Och på toppen ska vi ha den rosa. Vad smaskigt. Det ser jättegott ut tycker jag. Fast jag vill ha små chokladbitar på den här glassen. Okej, det låter ju jättesmaskigt. Och då har vi ju här borta, den här tallriken. Så finns det olika former. Så vi ska göra de här fyra formerna. Och vilken färg ska vi ha? Brun såklart. För det ska ju vara choklad. Det är sant. Så här har vi fyra små lerbollar. Och vi ska börja med att göra ett chokladhjärta. Sådär, så här har vi ett chokladhjärta. Wow, den ser jättegod ut. Och nu vill jag göra en chokladstjärna. Då ska vi göra den här chokladstjärnan. Sådär, så då har vi gjort en chokladstjärna. Så den ska vi också sätta på glassen. Och vad ska vi göra sen då, Puckins? Jag vill göra en chokladblomma.
då ska vi ta den här formen. Sådär, så här har vi gjort en chokladblomma. Wow, den ser jättegod ut. Och då ska vi bara göra den sista chokladbiten som ska vara rund. Precis. Sen är den färdig. Så här har vi den runda chokladbiten. Jag älskar choklad. Titta vad bra det blev. Så vi sätter fast den här. Ja, nu är den stora glassbägaren färdig och den ser jättegod ut. Tycker inte ni att den ser smaskig ut? Nu har vi gjort klart alla glassar. Och alla glassarna såg ju jättesmaskiga ut. Vilken av de här glassarna tycker ni ser godast ut? Det tycker jag också. Så nu ska jag käka upp de här glassarna. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckin. Idag ska vi göra smaskiga tårtbitar. Hej Puckins alla barn, vad roligt! Här har vi ju massa saker. Vi har lera och en form så vi kan göra tårtbitar. Som ska ligga på brickan. Och vi ska ha den här när vi gör grädde. Och i de här så finns det roliga dekorationer. Och frukter och bär och sånt där som vi ska ha på tårtan. Precis. Och jag vill att den första tårtan ska ha en beige botten och beige topp. Okej, då ska vi ta den beige leran. Så här har vi beige lera. Och den måste vi först kavla. Så där. Och nu ska vi använda den här formen så det blir en tårtbit. Så där. Så nu har vi gjort botten till tårtan. Och så ska vi göra en till som blir toppen. Precis. Och den ser jättesmaskig ut. Det ser ut som karamell. Precis. Så då har vi gjort toppen till tårtbiten också. Och nu så ska vi göra det som ska vara inuti. Och vad ska vi ha nu för färg? Blå. För den ska smaka blå bär. Okej, då tar vi blå lera. Och här har vi blå lera som vi ska kavla. Vilken fin blå färg det är. Ja, det var det. Och så ska vi använda formen. Så där. Och då ska vi lägga den här biten på bottenbiten. Det ser jättefint ut. Jag vill ha en till. Och den ska vara grön. För den ska smaka päron. Okej. Då ska vi ta den gröna leran. Och här har vi grön lera. Och den måste vi kavla. Ja, så den blir platt. Platt som en pannkaka. Precis, Puckins. Sådär. Så den här ska vi lägga på de andra bitarna. Så, och vad ska vi ha nu för något då? Jag vill ha rosa. Och den ska smaka smultron. Då ska vi ta den rosa leran. Och nu ska vi kavla den. Sådär. Och så ska vi använda formen. Så att det blir en tårtbit. Och så ska vi lägga den på de andra tårtbitarna. Wow! Den börjar se riktigt bra ut. Men jag vill ha en till. En gul. Då tar vi gul lera. Och här har vi gul lera. Och den måste vi kavla. Precis. För annars är det svårt att göra en tårtbit. Sådär.
Och då ska vi lägga den här på de andra tårtbitarna. Så där. Ska vi ha någon sista färg, Puckins? Ja, jag vill ha vit. Jag tycker vit är en sån fin färg. Vit som snö. Då ska vi ta vit lera. Som vi ska kavla så den blir platt som en pannkaka. Så där, och så tar vi formen. Så, då ska vi bara lägga på den på de andra tårtbitarna. Och vad ska vi göra sen då, Puckins? Vi ska lägga på den där beige, som är toppen av tårtbiten. Precis. Så där, nu ser den ju riktigt smaskig ut. Ja, det gör den, fast jag vill ha grädde också. Vit vispgrädde. Då ska vi fixa det. Så här kommer grädden. Så där. Vi ska bara snurra ihop den här lite. Så, ska vi ha något mer på den här tårtbiten, Puckins? Ja, jag vill ha jordgubbar. Och de ska vara röda. Då ska vi ta röd lera. Och vi ska göra två stycken smaskiga jordgubbar. Och vi ska ha den här formen. Jag älskar jordgubbar. Tycker ni att jordgubbar är gott? Så ska vi göra en till. Så där. Så nu har vi gjort två smaskiga jordgubbar. Så ska vi lägga dem på våran tårtbit. Ja, nu är den första tårtbiten färdig. Oj, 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 vad den ser smaskig ut. Men jag vill göra en till tårtbit. En chokladtårtbit. Och då måste vi ha brun lera. Brun som choklad. Då tar vi brun lera. Så här har vi en massa brun lera. Och vi ska göra fyra stycken bitar av den här leran. Ja, den ska bli en riktig smaskig chokladtårtebit. Och då måste det ju vara massor av choklad. Precis. Så här har vi gjort två stycken tårtbitar. Och vi ska göra två till. Så att det blir fyra stycken. Så ska vi bara ta formen. Vad roligt det är att baka tårtbitar. Så där. Så då ska vi bygga ihop den här tårtbiten. Och vad ska vi börja med då? Den ska vara brun i botten. För jag tycker det blir jättebra. Sen vill jag ha vit. Okej, men då ska vi ta lite vit lera. Så där. Och så måste vi kavla den här vita leran. Ja, för den blir platt som en pannkaka. Och vi måste göra två, för jag vill ha två vita tårtbitsdelar. Okej. Så där. Så då har vi gjort två stycken vita. Och då kan vi ju lägga den här, en av dem, på den andra tårtbiten. Och vad ska vi göra sen då? Ta en till brun ovanpå. Så där. Det ser jättegott ut. Vad ska vi göra nu då? Jag vill ha beige som karamell. Och här har vi beige lera. Hur många ska det vara av den här då, Puckins? Det ska bara vara en bit. För den ska vara i mitten. Okej. Så där. Då har vi gjort en beige tårtbit. Och den lägger vi på den andra bruna. Ja. Sen vill jag ha en brun till ovanpå den beige. Okej, då ska vi lägga på den. Så där. Och sen då? En vit. Då ska vi ta den vita. Så där. Och sen den bruna som ska vara toppen såklart. Precis.
Den ser jättesmaskig ut, den här tårtbiten. Ja, det gör den. Fast jag vill ha lite vit vispgrädde på den också. Då ska vi fixa lite vit grädde. Och här har vi vit grädde. Så där, vi ska bara slingra ihop den här. Så att den ser ut som en orm. Gräddeorm. Tokigt. Jättetokigt. Så där. Den ser jättetjusig ut nu. Ja, fast jag vill ha någonting mer. Jag vill ha chokladnallar. Och de ska vara bruna. Då tar vi brun lera. Och vi ska göra 3 stycken chokladnallar. Och då ska vi använda den här formen här borta. Den här, så att det blir chokladnallar. Smaskigt! Jag gillar choklad. Nästan lika mycket som jag tycker om broccoli. Vad tycker ni är godast? Broccoli eller choklad? Vad busigt. Så där. Så har vi bara en nalle kvar som vi ska göra. Så ska vi göra sista nallen. Ja, det kommer bli så bra med den här tårtbiten, tror jag. Så där. Så då ska vi sätta på de här 3 nallarna på tårtbiten. Ja, det kommer bli jättebra. Så där. Så nu är den här tårtbiten färdig. Wow, den ser jättesmaskig ut. Och nu har ju vi gjort klart alla smaskiga tårtbitar. Vilken av de här 2 tycker du ser godast ut? Den som är lite mer fruktig eller den som är lite mer chokladig? Det tycker jag också. Så jag ska käka upp de här nu, så får vi leka tillsammans en annan gång. Hejdå! Hej alla barn, det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi göra en massa smaskiga glassar. Hej Puckins och alla barn, vad roligt! Ja, här har vi ju en massa glasspinnar och en mixer. Precis! Så vi ska göra massa smaskiga glassar. För vi har ju bara glasspinnar här. Och jag vill ju ha glassar. Så vi ska stoppa in roliga saker i mixen. Undra vad vi ska mixa för någonting. Wow! Vilka häftiga smaskiga saker. Ja, kolla vilken smaskig chokladkaka. Vi får dela på den och sen får vi stoppa ner den i mixen. Och här hade vi en jättesmaskig chokladbit. Ja, vad gott. Tycker ni om choklad? Det gör jag också. Och så ska vi ha en glasspinne. Och nu är det dags att mixa det här. Vad roligt. Undrar vad det blir för glass. Nu tror jag att det är färdigt. Vi ska kolla. Wow. Det blev en smaskig chokladglass. Men det ser ut som någon har tagit en tugga på glassen. Vad busigt. Det är inte jag i alla fall. Vilken smaskig chokladglass det blev. Visst ser den god ut? Den blev jättebra. Nu vill jag göra en till glass. Undrar vad vi ska mixa nu för någonting. Wow, vad mycket saker. Ja, kolla. Här har vi en gul ananas. Vad gott. Vi lägger den i mixen.
Ja, det blir jättebra. Och ett chips. Vilken tokig glass det här kommer bli. Med jättemånga konstiga saker i. Verkligen. Och här har vi en brödbit också. Ja, jättetokigt. Och så måste vi ha en glasspinne. Så där, då är det dags att mixa det här. Vad spännande. Jag tror det här blir en jätteknasig glass. Vad tror ni? Nu tror jag att det är färdigt. Vad spännande. Wow! Det blev en nalleglass. Det var den häftigaste glassen jag har sett. Vilken fin glass. Så det blev en bra glass fast vi hade så mycket tokiga saker i mixen. Ja, visst ser glassen god ut. Och nu vill jag göra en till glass. Undra vad det kommer för konstiga saker vi ska mixa nu då. Ja, vad gott! Jag kollar en vattenmelon. Det är smaskigt. Vi lägger ner den i mixen. Ja, det blir jättebra. Och en jordgubbspaj. Vad gott! Ja, vad smaskigt. Vad tror ni den här glassen kommer ha för färg? Om ni kollar på sakerna vi ska mixa. Kan ni gissa? Ja, vad spännande. Och nu är det faktiskt dags att mixa alla de här grejerna. Ja! Wow, nu är det nog färdigt tror jag. Ja, det blev en vattenmelonglass. Den blev röd och smaskig. Ja, kolla vad bra det blev. Den ser jättegod ut. Verkligen. Tycker inte ni att den ser smaskig ut? Den ser ut som en riktig melon. Vad busigt. Och nu vill jag göra en till glass. Undrar vad det kommer för saker som vi ska mixa den här gången då? Vad smaskigt! En jättestor gul banan. Ja, kolla vad bra, vad gott. Men vi måste nog dela den här lite, annars får inte den plats. Jag tror inte vi får plats med den där, vi tar bort den. Och vad har vi här då? Ett halvt päron. Ja, jag var lite hungrig så jag åt upp den andra delen. Vad tokigt, Puckins. Men det gör ingenting. Vi stoppar in det halva päronet ändå. Ja, och vad ska vi ha mer då? Jo, vi ska ha en glasspinne. Undrar vad det här blir för tokig glass. Jag tror i alla fall att den blir god. Vad tror ni? Ja, den är färdig. Äntligen. Oj, vilken häftig glass det blev. Ja, verkligen. Den ser ju jättesmaskig ut. Ja, och den var liksom gulgrön. Jättetokigt. Vad tror ni att den smakar då? Det tror jag också. Och nu vill jag göra en till glass. Vad spännande att se vad det kommer för tokiga saker vi ska mixa. Oj, vilka smaskiga saker. En tårta med massa olika färger. Den ser jättegod ut. Ja, men det gjorde den verkligen. Massa fina färger.
Så vi lägger ner den i mixen. Och sen har vi en brödbit också. Ja, jag tycker bröd är smuligt och gott. Oj, här blev det väldigt trångt. Och så ska vara en glasspinne också. Och vi kommer då inte få på locket helt. Så vi får hålla lite i locket. Tills det här har mixats ihop. Vad kul! Wow, nu har det hänt grejer. Ja, glassen är färdig och den fick jättemånga fina färger. Den ser jättegod ut. Tycker inte ni den här ser ut som världens smaskigaste glass? Ja, den blev ju jättefin. Med massa olika färger. Ja, jag skulle kunna käka upp den där direkt faktiskt. Men jag ska göra en sista glass först. Precis. Så vi får sätta den här fina glassen bland de andra glassarna. Så ska vi se vad det kommer för tokiga saker som den sista glassen ska mixas ihop av. Wow, vad mycket! Ett vitt ägg! Ja, vad tokigt. Vi får nog dela på ägget. Och sen får vi lägga ner den i mixen. Sådär. Och sen har vi en röd jordgubbe. Det är ju jättesmaskigt. Så vi lägger ner den också. Och här var en smaskig chokladkaka. Den ser jättegod ut. Med lite strössel och grejer på. Ja, jättesmaskigt. Och sen måste vi ha glasspinnen också. Vad spännande att se hur den här glassen blir. Hur tror ni att den ser ut? Ja, nu är glassen färdig. Oj, den blev jättebra. Massa smaskiga färger. Precis som de grejerna vi la i. Ja, den blev ju jättebra. Den ser jättesmaskig ut. Ja, speciellt strösslet på toppen. Så nu har ju vi gjort klart alla de här smaskiga glassarna. Visst blev de fina? Så nu ska ni få titta vilken ni tycker ser godast ut. Vilken av de här glassarna tycker ni ser godast ut? Det tycker jag också. Tack för att ni var med mig och hjälpte mig att göra alla de här glassarna. Så får vi leka tillsammans en annan dag. Hej då!